Nu ska vi se, jag alltså måste kolla hur ser man ut i håret och allting. Så! Eh, det här är inte så vanligt att ni ser mig så här. Eh, ni som inte känner mig, hej, Anna Hörnfält heter jag. Eh, jag har ju haft en del sådana här eh, online, jag tror jag var först i Sverige faktiskt som hade online kurs, akvarellkurs. Det är väl en tio år sedan nu kanske Mycket har ju hänt sedan dess Jag har ju haft varje sommar, har jag haft någon sån inspiration eller någonting I år Så är det många som har skrivit, jag har inte hunnit svara på alla heller Som undrar, vart tog jag vägen? Och det är Min klädsel nu det är inte mina kläder jag ska ha, men det får symbolisera någonting som händer mig ganska snart. Jag kan även visa den. Så har jag ingenting sagt, men ni allra flesta förstår kanske. Som har tagit mycket tid, dessutom så har jag gått egna snarare här akvarellkurser, så jag har faktiskt inte haft, jag har inte haft tid att göra något material. Och då har det blivit som det har blivit. Men, äh men det är inte sant. Nej, det är en som ska börja och... Ja, oh. äh men vad fan. Oj. ja Jag får av, avsluta lite grann. Uh, ja, ja, jag försöker i alla fall. Lever om så lever om. Jag gillar ju Kolinske-penslar och jag kan förstå att många inte tycker om äkta penslar och det finns så mycket alternativ nu längre. Men jag köpte ju när jag fick tag på billigt så köpte jag den här da Vinci penseln, serie 35, i storlek 8. Det är ju alltså en Kolinski pensel som har extra långa strån, det kan man inte se på den här. Men jämför man med de tre jag har kvar som är som är ny, det är alltså de på den sidan. Så ser man ju skillnaden liksom Min är nött och man nöter ju ner dem De här är jättedyr Jag tycker de är för dyr för att liksom Om man säger att man ska ha Att man ska, ska köpa dem i dagsläget till pris som de säljer nu Så jag hittade ett alternativ som jag faktiskt tycker är riktigt bra och det är en från Winsor Newton. och det är inte deras serie 7 eller vad den heter som är en värsting, utan det här är alltså en pensel som har extra långa strån. Eh, min, eh, den här, det syns ju att den är extra långa, men eh, om man jämför, det här är ju en ny då, absolut. Men den tycker jag faktiskt är riktigt riktigt bra, alltså den är, tycker jag, precis lika bra. Eh, grejen är det att sinkvit har sålt nummer 7 som jag tycker är lämpligt för de små målningar som jag målar. Eh, men han säljer nu nummer 6, eller storlek 6 eller 8. Eh, så att det är lite synd. Jag har kvar en i storlek 7 men det här är en prisvärd kolinsky pensel med extra långa strån. Varför jag tycker om extra långa strån det är ju för att då behöver man liksom inte någon eh, sån här rigor egentligen, en, med, en tunn med lite längre strån. Utan jag tycker faktiskt att det, det är liksom alltid ett det här. Även fast jag ibland faktiskt tar fram en rigger eller som det här är, ja, den här heter rigger. det här är Cosmo Top Spin från da Vinci och det här är Vincer Newton. Eh, det tar jag fram ibland för extra extra långa strån då finns ju Anders Andersson har ju gjort tillsammans med ett företag som heter NIF eh, såna här penslar Ja, var hittar man de här penslarna då? Ja, jag kommer att klippa in lite filmer där man visar liksom vart, vart man får tag på dem. Just de här penslarna finns på västers Art i alla fall. Och den som är storleksmål kan jag faktiskt tycka, den är riktigt bra. Och vill man så kan man hålla ganska långt ut för den är liksom väldigt lång. Så att man liksom tappar kontrollen lite grann eh, En som jag gillar att tappa kontrollen med det är ju en Escoda, en i perla. Eh, en fjärdedel står det här att den är i storleken eh, Det är en pensel som jag gärna använder om jag ska göra sån här torr pensel effekt med träd eller så eh, Eller... Liksom grässtrån, då jag vill, inte vill få det för perfekt. Superbra! Den nöter man också ganska ofta så att jag får köpa en ny. Den ska vara vit men den färgar och smutsar ner sig väldigt, väldigt Ja, så kan det se ut när jag använder den. Men var köper jag den då? Jo, här visar jag på zinkvit var man hittar den. Och den är ganska prisvärd. Men det är väl för att det är syntet. Perla, det är ju alltså en syntetpensel jag har i den. Den här som är lite konstig. Och så har de ju alltså runda också. Och där, i och med att det är syntet så får man inte riktigt den där spetsen. Jag använder den här Escoda Perla, det här är storlek 10, ganska ofta om jag ska måla vatten och om jag ska lägga i vatten, alltså havdetaljer i redan våt färg. Då tycker jag den är bra. För den suger liksom inte åt sig så mycket som en Kolinske-pensel gör i och med att det är en syntet då. Eh, Sen har jag ju tyckt om såna här mopppenslar eller jag tycker om dem. Eh, jag har ju använt mycket Alvaro Castagnets pensel och Rafael, men jag hittade en ny. Och den också med extra lång spets. Eh, och den säljs på sin många av de här gör ju det, jag köper ju ganska mycket därifrån. Eh, jag får inte betalt för att nämna faktiskt. Eh, inget samarbete. Eh, jag betalar mitt material själv. Eskåda har en som heter Aquario. Aquario. Den har jag också köpt ifrån Zinkvit faktiskt. Så att jag visar där också vad, jag hitt, vad man kan hitta den någonstans. Eh, och det är alltså som man kan se om man jämför. Nu inte den här blöt, men den där är blöt. Eh, Rafael. Så ser man att eh, spetsen är en lite, lite längre faktiskt. Och spetsigare. Och det är precis vad jag tycker om. Jag har i storlek 10 Jag skulle kunna tänka mig att köpa en storlek större sen också Men det är en Moppensel som jag faktiskt Rekommenderar den håller ju lika mycket vätska som alla andra moppenslar Det är skillnaden att du får en liten liten längre spets bara Annars kan ju moppenslarna vara lite svåra och Liksom, om man ska vill ha spets så har de ju egentligen ingen spets. Nu till sist så tänker jag ju visa bra resepenslar. För på sin har de ju Escoda-penslar, många, och de har sett faktiskt som är Brush set. Jag tror jag köpte tre av de här. Men de är bra. Man kan liksom välja ut de penslar och det sättet som man kanske, som passar en. De är jättebra för att de är enkla att använda och du kan faktiskt var bort dem fastän de är fortfarande våt. För det finns ett litet hål så att liksom borsten den torkar invändigt och det är bra för det är lätt att glömma bort dem. Nu finns de ju att köpa av liksom enskilda också. Versatil är bra, Perla är bra och det sägs att Prado är bra. Vill man ha en lite exklusivare så kan man gärna ta och kika in Reserva, Reserva eller Optimo som också finns på Zinkvit. Uh. Så det är väl mina liksom favoritpenslar och sen Jag menar Det finns ju så många såna här på, i affärerna, klipp till, gör en pensel som du känner att du har behov av De här är bra för de blir inte så perfekt och blir det inte perfekt då kan det bli spontant för akvarell Akvarellen vill ju göra liksom sin egen... Eh, ja Den lever ju sitt eget liv lite grann kan man säga. Eh, så det var lite av mina eh, favoritpenslar. Jag hoppas att jag svarade på frågan som du hade eller önskemålet att göra en film om favoritpenslar. Men som sagt var så tycker jag att den här Winsor Newton, den här med extra lång spets, är lika bra som den här snordyra Da Vinci serie 35 mm. faktiskt. Så Jag hoppas att det gav svar på, på tal. och en dyr pensel gör dig inte bättre akvarellmålare. Många kanske gör jätte, jättefina med såna här billiga 10 kronors penslar. Eh, jag vet inte, men det, må, många eh, kända akvarellmålare gör ju faktiskt så. De har ganska billiga penslar. Eh, Sköt om er allihopa och ha en trevlig fortsättning på sommaren och så ses vi i en annan film. Hejdå!